Och välkommen till den här videon. Idag tänkte jag att jag skulle spela in en morgonrutin när jag är ledig, så här när jag kan ta det mer lugnt på morgonen, inte har några, att jag inte ska till jobbet direkt. Så det är vad den här videon är, och det kommer vara en realistisk sådan. Det kommer vara så som jag har min morgon när jag är ledig. Så nu är klockan 9 och jag har vaknat, och det första jag alltid gör när jag vaknar är att kolla, sätta på min TV. Nu är klockan 9:52 och jag har kommit upp från sängen och ska ta och äta frukost. Så nu ska jag ta och fixa min frukost. När jag äter frukost är så olika. Alltså jag kan äta det vid 11, jag kan äta det vid 9:30, nu 10, så det är så här. Det pendlar väldigt mycket från varje dag. Så. Men nu blev det vid 10-tiden idag. Nu har jag då fixat frukosten. Det skedde en liten olycka med iskaffen, så därför är det kaffe på mackan. Men jag har min macka med ost, shot, havreflingor, ja, flingor, och sen iskaffe i glaset. Och sen när jag dukt upp shotten så tar jag en juice. Nu är det denna juicen jag har. Nu har jag ätit min frukost och klockan är 10:30. Jag ska nu ta och borsta tänderna. Jag gör det alltid direkt efter jag ätit frukost, så borstar jag tänderna. Nu så när jag borstar tänderna så brukar jag alltid klä på mig, och jag ska dra till gymmet. Så jag ska ta på mina gymkläder nu. Och sen ska jag även ta och bädda den otroligt inte bäddade sängen, och ja, sen också rulla upp rullgardinerna så att jag får in lite ljus. Nu har jag fått på mig mina tenniskläder och det blev denna outfiten. Nu ska jag ta och packa ner lite grejer, för efter gymmet så tänkte jag att jag skulle dra till mormor. Så att jag ska packa ner lite grejer till det, för att sen i eftermiddag så jobbar jag. Så jag tänker att jag är hos mormor tills jag börjar jobba. Så jag ska packa ner lite grejer. Jag har ju helt glömt att ta på mig någonting över det här. Jag kan ju liksom inte gå ut så här. Jag brukar nu mera glömma att man måste ha på sig en kofta. Alltså det är så här, det har ju varit så väldigt länge. Den här fina Adidas hoodie får det bli. Nu såg ni otroligt snett, men det här är väldigt kort klipp. Jag ska bara säga att i och med att jag jobbar så ska jag ju ha med mig min lunch. Och igår gjorde jag en sallad, så jag tar med mig den här salladen. Dressing, och så får jag inte glömma krutonger. Jag har haft med mig sallad några gånger innan och glömt mina krutonger. Det gör jag nu. Det blev en väldigt
väldigt, väldigt överfull sallad. Så annars hade jag ju lagt sallad kartongerna på. Men den är lite överfull så det gick inte. Och sen här har vi mina kartonger. De lägger vi i min lilla påse här som jag alltid har med mig till jobbet när jag har min mat. Nu är klockan 11:06 och nu ska jag köra till gymmet. Men jag ska köra till mormor och ställa bilen där så jag kan ställa in min mat i kylen. I och med att det är liksom en sallad så kommer den inte klara sig och stå i ett gymskåp i några timmar. Så att jag ställer mig hos mormor, sätter in maten i kylen och sen går jag till gymmet. För att mormor bor på riktigt 3 minuter från gymmet. Det är så behagligt när jag är hos henne. Då kan jag bara liksom gå till gymmet. Det är jätteskönt. Precis kommit hem från gymmet och jag ska självklart ta och hoppa in i duschen nu direkt. Jag är otroligt svettig och trött. Nu när jag kommit ut i duschen så har jag öppnat en proteinshake. Jag tar det alltid efter gymmet så den här ska jag dricka upp nu. Sen så ska jag även lägga på min ansiktskräm för att den lägger jag alltid på efter jag har tränat. Så liksom nu är klockan 13:15. Så det blir sent. Jag lägger på min ansiktskräm på morgonen. Men jag tänker att det är bättre att lägga på den efter träningen. För att jag svettas ju på gymmet och sådär. Sådär. Och nu ska jag fixa mitt hår. Eller borsta ut det. Ta bort det ur tofsen. Jag duschade och tvättade håret igår. Så jag ska inte. Jag tvättar inte håret nu. Jag ska som sagt jobba så jag ska sminka mig lite senare, men jag ska inte göra det nu. Så detta är min morgon. Jag har duschat och när jag liksom har lagt på min ansiktskräm och borstat håret efter gymmet så brukar jag liksom, nu är min morgon klar. För då brukar jag börja med lunch och det ska jag göra nu. Så detta är helt enkelt min lugna morgonrutin. Om ni tyckte om denna videon får du inte glömma att klicka på tummen upp, prenumerera och klicka på klockan så att du får notis nästa gång jag släpper en ny video och det vill du absolut inte missa. Så hoppas jag att du kollar på min nästa video.